Hallå allihopa och varmt välkomna. Det är ganska viktigt nu, okej? Okay? Det finns garanterat Serie A och så finns det kinesiska ligan eller Eredivisie. Det är väldigt kommande packs. Vi kommer börja med Serie A faktiskt, för det är den jag börjar med. I kinesiska ligan och Eredivisie finns faktiskt ganska många bra spelare. Jag menar, det är nästan som att dessa är bättre än Serie A's. Vi har Promes som går för typ 800k, Zayet typ 400k, Tagliafico ser ut som en väldigt, väldigt bra vänsterback. Kinesiska ligan har vi såklart Paulinho för nästan 1 miljon, Oscar har faktiskt också varit ganska nöjd med, Hulk också har ett riktigt bra kort och Texiera som har funnits på FIFA så länge jag kan minnas. Jag hade inte sagt nej till en Hulk faktiskt. Vi kommer ju såklart göra båda packsen idag. Om ni undrar, för jag kommer ju streama i helgen. Jag hoppas att alla vet om det. Streama i helgen för första gången någonsin. Om det går bra så fortsätter streama. Om ni undrar varför jag inte öppnar mina garanterade packs nu. Och istället för streamen då. Är för att när vi öppnar våra packs på streamen så kommer det finnas League 1 tots ute. Och då blir det lite konstigt att ha garanterade Serie A tots. Packs liksom. Men ni behöver inte oroa er, för det finns en massa andra packs som vi kommer öppna, så vi kommer inte ha tråkigt alls. Absolut inte. Men jag har faktiskt redan förberett med Serie A SPC:n. Jag har inte gjort. Jag sålde honom. Jag är ledsen. Jag behövde coins. Jag är helt bankrutt annars. Det är jätte. Alltså jag tycker inte om det själv, men jag behövde sälja honom. Vi kommer kanske göra Elkerson i denna vin också, beroende på hur dåligt vi får här. Förra, när jag öppnade Bundesliga garanterade, så fick jag Heradecki, vilket är varför vi lämnar in honom här nu. Jag har ju spelat en match med. Jag har faktiskt gjort det. Jag tror att han släppte in typ 10 mål eller någonting. Så det är inte jättenice. Om ni undrar varför jag har Dembélé, Semedo och Arthur. Jag menar hela den här linjen måste gå för typ 40k sammanlagt. Alltså spelarna jag har i klubben är så få. Det går inte att använda dem liksom. Och jag måste köra med några. Annars hade jag behövt spela jättemycket annat. Och det var jättelätt att slå ihop detta lag. Så jag orkar egentligen inte ändra det. Vi har lämnat in Hadji också. Inte jätteviktigt. Men sen finns det ingen annan här som är jätteviktig. Så vi lämnar in detta för en Serie A. Trots garanterad. Det här ska bli väldigt, väldigt spännande. Varför är det så konstigt? Förra gången fick jag då Heradecki. Så vi ska ta upp mitt mainlag och se vem som kan passa. Jag vet direkt vem jag skulle vilja ha. En Alejandro Gomez. Han var det riktigt, riktigt nice att ha faktiskt. Vi går in på Iconswaps här. Det här är inte mitt mainlag. Är detta mitt mainlag? Har jag något mainlag? Vi får bygga vårt mainlag då. Om ni inte visste det, Carlos Tevez, Carlitos, är min favoritspelare genom alla tider. Just nu går han för ungefär 200k. Vilket öppnar möjligheten för mig att kunna köpa honom ganska lätt. För innan så kunde jag inte köpa honom när jag ville köpa honom. Och då gick han för typ 500k. Vilket gjorde det ganska svårt för mig att skaffa honom då. Visst är det så här det ser ut. Det är någonting liknande detta i alla fall. Och det var här jag spelade med Weak League som gav mig guld 2. Det är inte det bästa jag har kommit guld 2. Men liksom nice ändå. Så ni ser direkt att om jag köper Carlos Tevez så hade jag velat sätta honom på striker, byta ut mot Hernandez och väldigt mycket av kemin-problemen skulle lösa sig då. Jag kommer skaffa Maldini, mittenversionen som jag håller på att jobba med nu. Ni kommer få en se video på det sen. Byta ut mot Gomez här, så det kommer lösa jättemycket av kemin-problemen vi har. Men en Carlos Tevez för 200k har varit riktigt nice. Och får jag typ en argentinare nu, typ Dybala, Gomez, så hade det öppnat möjligheten för att ta bort Salvio och Nedved och sen linka Gomez eller Dybala med Carlitos Tevez. Såklart kommer jag förmodligen inte få någon av dem. Jag kommer säkert få en Acerbi. Men jag menar, man får drömma tycker jag. Och jag har faktiskt inte öppnat packs på en vecka vill jag säga. Så nu öppnar vi detta. Jag är inte ens van vid att se denna packwalketen. Animationen. Så det ska bli nice. Kan vi bara se Argentina? Kom igen nu, Jay. Det är målvakt. Det här. Ah, Ilicic. Alltså den här killen är så sinnessjuk i verkligheten. Det är bara synd att han är så dålig på FIFA. Borde jag vara nöjd över det? Jag menar, det går fortfarande att rädda det med typ att få en promise. Han går inte för mycket, under 100k till och med. Grejen är, alltså det är inte en så dålig kort. 4-4 star, medel. Han är väldigt lång, det är lite dåligt. Det är ju balansen och rörligheten. Men med en engine så kan man öka det jättemycket. Jag menar, kolla på hans frontstats, han har 97 i tre stycken stats. Alltså det här kortet ser riktigt. Jag vill testa det, jag vet inte varför han är strike. Jag tror att han har en center forward. Men vi måste göra vår andra SPC också. Vi har 63k, så det ska nog inte vara något problem att göra direkt. Men det kom upp en sån här Kamada också. Det ser ut som ett väldigt bra kort. Jag gillar inte att han är lång.
Jag kom precis på att våra drömmar med Gomes och Dybala är nästan helt strykna nu. Vi kan fortfarande få dem i våra Red Play Picks. Så EA, ni kommer se den här videon innan jag öppnar mina rewards. Och har ni gett mig en Gomes eller en Dybala så hade det varit... Alltså, jag tror att det är bara 84 här, så det behövs inte jättemycket bra högervita spelare. Men det blev väldigt svårt. Jag tror att vi måste fixa ett lag från Footbin för att kunna få kemin. Det är 75 kemi, det är inte jättedåligt egentligen. Men jag går in på Footbin lite och så tror jag att vi kan... Direkt när vi kommer tillbaka så kommer jag att ha ett lag här. Okej, inte så dåligt. Det är sved lite att behöva köpa en Giroud för 4900. Har ni Giroud eller Pedro eller typ strikers eller högeryttrar som är typ Premier League eller någon bra liga, bara sälj dem nu, de går säkert för jättemycket. Som typ behöver vi inte använda Salah. Det går fortfarande att rädda detta, denna videon. Vi kan fortfarande få en Promise, vi kan få en Paulinho. Vi kommer inte få dem, men man kan alltid drömma. Såklart är vår dröm med Gomes och Dybala nästan helt över. Det kostar 20k detta laget. Jag hade en Guanca och en De Gea. Men EA, ni gav mig en hyfsad, en dålig spelare från Serie A och Bundesliga. Ni kan ju inte ge mig en dålig här också. Brasilien eller Nederländerna och vänstermitt. Snälla, det har varit så nice for Promise. Så nice. Jag gör vad som helst. Det är en walkout. Jag vet inte om jag ska vara glad över det. Åh, oh, det är enda gången man inte visst. Jag gjorde en video på honom idag. Om jag inte får något bra imorgon, då är det slut alltså. Då säger jag upp mig helt ärligt. Kan jag göra sån här? Jag har inte ens rört denna. Jag har inte ens öppnat en enda av dessa. Jag vill typ göra en. Inte för att min packlack har varit jättebra idag, för det har bevisat sig ganska klart, men jag vill göra en. Alltså, vad har hänt med min packlack? Jag brukade ha en riktigt sjuk packlack. Jag menar, jag fick en Mykiele på Team of Season Community, men sen dess har det typ bara gått ner. Alltså, jag får nästan ingenting bra längre. Jag tror nästan att jag har fått ett Team of the Season ur ett vanligt paket. Jag tror att jag bara har fått det ur garanterade. Vi gör ett sånt här, det är första gången jag gör en sån här faktiskt. Jag skulle inte ha sparat till typ streamen eller så, men strunt samma, vi gör en för videons skull. 24 packs, kom igen nu EA. Alltså, jag kommer inte få något bra, men det hade varit nice. Eller, inte med den mentaliteten. Det ligger en Ronaldo här inne och väntar på mig. Det är inget team of season, det är inte walkout. Jag förväntar mig nästan en team of season med detta. Okej, det då? Kul. Nej, jag vet inte, jag är lite missnöjd med dagens video. Vi fick Illicic, som jag kommer prova i Weekly League. För han ser alltså, jag tror att många felbedömer det kortet. Alltså, de som säger att han är dålig, de kan bara inte spela FIFA. Kommentera om ni vill ha en video på Sabitzer där jag testar honom, för jag har bara en match kvar, så det behöver vara ganska lätt att fixa. De har inte gett oss någonting med i säsongsmålsättningar, så det är inte kul. Men kan Illicic komma in i vårt lag? Han är 96 ändå, alltså det är... Ökar laget med väldigt, väldigt mycket. Det är den högst ratade spelaren jag har tillsammans med Kroos. Jag tror att det blir lite svårt, för jag har ingen spelare från Serie A i mitt lag förutom Ibra, som inte ens är i laget längre. Eller Kovacic är inte ens med. Jag menar varför han är. Så skulle det vara. Jag hade fel. Så det är full kemi. Det är bara Gomes som inte har kemi. Men han byter vi snart ut mot Maldini. Jag måste bara få det. Jag vill ha Maldini så gärna. Jag hoppas att ni tyckte om dagens video. Om ni har gjort det, får ni tumma upp den. Vad tycker ni om Illicic? Jag menar, sätter man jag vill sätta en engine på honom, men det är nästan som att det ger för lite boosts i dribbling. Det känns nästan som att man behöver en prickskit typ. Jag har inte ens någon engine. Tumma gärna upp denna videon. Kan vi få 500 likes på den här videon, så har varit otroligt kul. Jag kunde inte få ut orden där. Jag hade bara velat ha en Gomes, en Dybala och sånt. Ja, EA, snälla, imorgon, kom igen. Ge mig röda, snälla, jag ber. Jag kan gå ner på knä, jag bryr mig inte. Jag hoppas att jag tyckte om någon video. Om ni gjorde det, tumma upp den. Prenumerera om ni är nya, så ses vi nästa. Ni får det så bra nu, och hej då.